Astronauten Christer Fuglesang överdoserade under dagen medvetet ett sömnmedel med 10 gånger den dagliga dosen. Du ser ut att må ganska bra efter det där. Ja, jag mår lika bra nu som jag gjorde innan. Jag gör det för att hjälpa till att få ut budskapen, få folk upp ögonen för det meningslösa med såna här mediciner. Ja, det är inga mediciner. Det finns risk att man blir lurad av det här. Det riskar sin hälsa om man inte använder riktiga mediciner istället. Och dessutom försöka få upp ögonen för att få lite debatt att det är faktiskt statligt stöd för såna här saker. Och det tycker jag. Det var självklart, naturvetenskapen vet inte allt. Och jag tror att det som verkligen skiljer vetenskap och vad jag kallar pseudovetenskap och troende är att vetenskapen är alltid beredd att ompröva och testa. Mår du fortfarande bra? Jag mår fortfarande bra. Ja, precis. Med hjälp av det här medlet, det här burken är ett så kallat sömnmedel utav homeopatika som man kan köpa för en dryg hundralapp. Kan man köpa det på en vanlig hälsokostaffär eller ska man... Ja. Just det, och den ska man ta upp till 6 piller om dagen och då sover man bra. Tog vi 10 gånger så mycket. Men vi vet att homeopatika är värdelösa. Hur många har du tagit idag då? Ja, ungefär 60 stycken. Är du lite bladig? Ja, jag hoppas att det ser speciellt trött ut. Nej, jag bara tänker. Var du inte rädd? Nej. Och det gör vi för att visa liksom, hur meningslöst det här är. Kontakta läkare om symptom kvarstår. Jag är som att du sover nu efter taget. Så är det väl direkt att kontakta läkare då. Det här är en bluffmedicin. Precis. Det är ingenting. Det är praktiken vatten. Nu är det så här att homeopatiska mediciner har testats i många ordentliga undersökningar. Riktiga undersökningar har aldrig visat någon effekt. Men det är observationer och tester som visar vad som är det. Det här är ingenting som är helt plötsligt för min del. Det här har jag liksom... Du ser lite bladig ut. Har du kollat värdena? För du ser lite bladig ut. Bara för att... nu är det personliga påhopp här. Han har varit med i ett experiment. Jag ska inte ge mig in på någon liknande. Det har gjorts undersökningar. Och alla de undersökningar, stora som gjorts, har slutsatsen att det har ingen effekt om öppet. Ja. Den kunskap vi har säger att det är orimligt. Ja. Akupunktur har en bevisad... Du har varit i rymden, du skulle föda utan någon medicin. Akupunktur har en bevisad placebo-effekt. Du vet vad, jag tror inte det är... det är ingen som skrattar åt det. Det är bara att man märker att du har fått många piller. Det är inte så lätt att liksom vara helt... Det är för skojbransch. Det är för att det är en skojbransch. De som driver det är lekmän. Det är alltså människor som är oskolade. Den skola du har gått på vet ingen vad det är. Det är människor som inte har haft någon riktig utbildning på det som det gäller. Det är därför det kallar. Vi säger inte så för att vi vill hoppa på det personligen, utan det är för att det är verkligheten. Okay. Det är därför. Jag heter Joakim Jonsson och jag är från Föreningen Vetenskap och Folkbildning som anordnar den här aktionen. Du är skeptisk till det här? Jag är skeptisk till det här och vi måste ju prata om det som är viktigt här. Och det viktigaste är ju att om man ska hjälpa sjuka människor att bli friska så måste man veta att medicinen fungerar. Placebo är ju inte verkningslöst. Det fungerar ju uppenbarligen på Patrik och på andra. Men som, om du håller på sådär så funkar det ju inte att bevisa motsatsen. Kan vi inte bara hålla käften?